Jag vill göra en soffa med en öppen, ärlig konstruktion. Att det liksom är två material och ingenting är dolt. Och det är ju lite av charmen med Havsten också. Jag heter Andreas Fredriksson. Jag jobbar som designer på IKEA Sweden i Älmhult. Och det är jag som har ritat Havsten-soffan. Soffan är lika mycket utemöbel som innemöbel. Och den gränsen tycker jag är jättespännande. Att man rör sig mellan en fin sommardag, sådär inomhus och utomhus. Så det gillar jag jättemycket. Det är en väldigt social möbel. Att den ska se inbjudande ut. Man vill sätta sig. Den är flexibel, så den passar många hem. Både small space living och de lite större. I testlabbet så speglar vi helt enkelt livet hemma. Det är nästan lite tortyrkammare där för våra möbler. Textilen ska klara väder och vind. Alltså det var spännande att försöka göra en konstruktion utan några hemligheter.